ska vi få dollar? Ska vi köpa kortlek? Ska vi spela kort? Okej, bra. Vi ses. Hur går det? Tungt. Det gör det. Sitt så in i helvete. Ja, vad... Vilken färg kommer fälgarna bli? Mattvita. Yes. Från silver till mattvit. Tror det kan bli stuk? Ja, men det tror jag. Hörru du, jag får mig plats med en hel jävla orkester. Du passar på att kapa fjädrarna. Oj, de där där inne, så att det löser vi väl. Ja, bra. Olof, för fan. Livsfarligt, men den står där. Ja, då börjar vi väl då. Oh. Nu blir det blackjack dealer här. Förklara hur det ska gå till. Man börjar med att köpa en kortlek på dollar och sen löser man resten. Skulle få se, jag ska visa. Tell your little story and I won't take long. But a lazy farmer wouldn't hold his corn. The reason why I never could tell. But the young man was always real. He planted his corn in the month of June, by July it was up to his eyes. Är du nöjd då? Du verkar vara jättenöjd. Det blir väl. Det blir väl nöjdare när man sitter på. Det ser ut som inte gjorde han.